Jaha. Han har visst redan börjat spela in. Tjena, jag tänkte presentera mig. Och det är jag som är Swedak. Eller Ankfan, eller Ankjävel, eller Eken. Eller vad fan ni vill kalla mig egentligen. Säg vad fan ni vill, tänkte man få presentera sig i alla fall. Nu vet jag inte om det är så bra ljud, men det återstår att se. I alla fall, det här är min nya kanal. Det här är min nya kompis. På den här kanalen så tänkte jag väl köra lite mer lite spel, lite mer privata saker, lite dumma klipp och lite sådant. Jag har en annan kanal och det är väl mer familj och barn som gäller på den. Så att här så blir det lite mer rock'n'roll, om man säger så. Lite mer ös. Svårt att sitta still. Ja, det har jag då. Så är det. Jag är reumatiker och har väldigt dåliga händer. Så att jag är inte så jävla bra på spel längre. För att det blir liksom inte riktigt samma sak att klicka på musen. Men pela på musen, det gillar vi allihop. Varför tittar jag ner? Jo, för jag sitter och tittar på mig själv hela tiden. Beundrar mig. Det är så man ska göra. I alla fall så är det väl så att det kommer att bli väldigt blandat här. Just nu så är jag inne i ett litet humör där jag lägger upp klipp med spel och så. Sen får jag se vad fan som händer längre fram. Det kan inte jag svara på just nu. Nu blir ni törstiga. Så att det var väl egentligen allt. Det här är Swedak. Signing out. För jag har ätit pannkakor!